Ja, välkomna till Fönster och motiv i världen. Och idag ska vi tala om... Okej, jag sköter mig. Ja, säg dig. Välkomna. Idag ska vi ta en titt på honom. Förlåt. Välkomna till Fönster och motiv i världen. Och idag ska vi höra vad en medelsnittsbrasilianare brukar titta på. Medelsnitts... Ja, men du tittar. Förlåt, medelsnittsbrasilianer. Vad fan är en medelsnittsbrasilianer? Ja, vi tar den. Ja, god afton. Här är Åke Wildu från Rio de Janeiro. Och vi ska höra vad en medeltidstittare... Nej. Ja, god afton. Ja, god afton. Här är Åke Wildu med Fönster mot TV. Åke Wildu? Ja, men fan, jag kan ju inte, Åke. Jag kämpar som ett djur, för fan. Ja, god afton. Här är Åke, vad vill ni? Från Fönster mot TV där. Vi ska höra vad genomsnittsbrasilianaren brukar titta på i TV. Ja, jag har problemet är som jag ser att det är så svårt att se. Ja, vi tar den. Ja. Vi hittar en bättre svar där. Ja, ja. Ja, god afton, herr Åke, vad vill ni? För Fönster mot TV-världen i Rio de Janeiro. Och vi ska höra vad medelsnittsbrasilianaren tittar på. Medelsnitts... Ja.